Vi måste gå nu. Nej, nej! Vi kommer ju snart, älskling. När kommer mamma och pappa? Ingen vet det, Nora. Agnes Cecilia, en sällsam historia. En serie 10 delar av Maria Gripe. Vem är det som har dött, mormor? Bryd dig inte om det, Nora. Vi har bestämt oss. Vi tar hand om henne. Det var 9 år sedan. Ingen pratade mer om mamma och pappa. De bara försvann. Borta för alltid. Jag grät inte en enda gång. Alla var ju rädda för det. Jag borde ha tvingat dem att erkänna att mamma och pappa dött. Jag hade rätt att få gråta och sörja. Men jag är kanske otacksam. Anders och Karin kan ju inte rå för att de fick mig på halsen. Jag är inte deras barn. Det kan ingen ändra på.